Boman var bättre. Det slutbetyget får Ulf Adelsohn av sina partikamrater i Norr- och Västerbotten sedan han idag meddelat att han avgår som partiledare. Äntligen, det blir en thoraxklinik i Umeå och nu slipper hjärtpatienterna i norr att åka ända till Uppsala. Och välkommen, nu är utlänningar välkomna till områden som tidigare enbart varit öppna för svenska medborgare. Och god kväll säger vi och välkomna till Nordnytt. Idag meddelade Ulf Adelsohn att han avgår som partiledare för Moderata samlingspartiet. Beskedet mottogs med förvåning av partikamraterna i Norr- och Västerbotten. Samtidigt kom kritik mot Adelsohn. Han blev aldrig lika bra som Gösta Boman, säger Västerbottenmoderaten Tore Nilsson. Ulf Adelsohn har varit partiledare sedan 1981. Alltid lika brunbränd och skojfrisk blev han snabbt populär bland de unga moderaterna. Men de äldre partimedlemmarnas förtroende har han inte lyckats vinna på samma sätt. De har alltid tyckt bättre om den förre partiledaren Gösta Boman. En sån man kan man inte imitera. Han var bra, men han hade nått en ålder då det var väl hans rättighet att avgå. Men Ulf Adelsohn har inte kunnat fylla upp Gösta Bomans plats. Ja, men Ulf Adelsohn har ju inte nått den ålder som Gösta Boman hade då han började ens. Det är möjligt att om han har fått några år på sig så hade han vuxit. Jag tror att han hade kvalifikationerna. Men om du jämför hur de har fungerat i praktiken? Jag tycker nog att Ulf Adelsohn har fungerat bra. Men han har inte haft Gösta Bomans det alltså. Och det är inte hans fel. Tore Nilsson räknas till de traditionella högermännen i partiet. Och när Ulf Adelsohn nu går så tycker han att Moderaterna behöver en ledare som mer betonar de etiska värdena i livet och ser mindre till det materiella. En sådan person är Röda Korset-chefen Anders Wijkman, säger han. Han är väl den lämpliga åldern också. Och han har under sitt arbete med stora internationella frågor och stora problem väl kommit nära människor, också människor som hade mycket svårt. Jag tror att jag har upplevt det så att Anders Wijkman är en person som de flesta svenskar tycker om. Jag tycker det är lämpligt att gå nu. Ulf Adelsohns plötsliga avhopp idag kom som en överraskning för de moderata politikerna i Västerbotten och Norrbotten. Själv sa han idag här på presskonferensen att orsaken till hans snabba beslut hänger ihop med att han ville ge partiet en chans att välja ny partiledare inför valet 1988. De moderata politikerna idag är överens om att Adelsohns avgång inte är speciellt bra för partiet. Och av kommentarerna idag framgår att en del av hans partikamrater i både Västerbotten och Norrbotten har synpunkter på honom som partiledare. Ja, alltså som jag upplever det så är väl egentligen den brist som man kan ha upplevt som riksdagsman att han har haft andra järn i elden också utom det rent partipolitiska. Har det varit en till skada för partiet att han har haft andra sysselsättningar? Ja, jag skulle tro att det har delvis varit en hämning att han har också haft orsak att syssla med andra ting än just att vara partiledare. Hans namn har väl fått en dålig klang genom att vissa arrangemang har utformats på ett sådant sätt som man kanske många människor kanske inte har tyckt om och där han då har varit tvungen ändå att ställa upp eftersom det har varit arrangemang inom partiet. Och där har han fått klädskott för arrangemanget i sin helhet och det är väl det som har gjort att många kanske har tittat lite snett på honom, men jag tycker att han var en alldeles utomordentlig partiledare. Jag tycker att det är synd att han går därför att det krävs ju en kontinuitet när det gäller partiledarskap. Och det tar ett antal år att växa in i rollen som partiledare. Ur den synpunkten är det synd att han går. Enligt den moderata partiledningen är det idag tre personer som är aktuella som Ulf Adelsohns efterträdare. Starkaste stödet i partigruppen har Carl Bildt, Moderaternas expert i försvarsfrågor. Men också Ingegerd Troedsson som är andra vice ordförande i partiet och Lars Tobisson är namn som diskuteras. Vem som ska efterträda Ulf Adelsohn som partiledare kommer nu att avgöras på en extra partistämma. Och den extra partistämman håller Moderaterna den 23 augusti. Efter många års diskuterande tycks det nu klart att regionsjukhuset i Umeå får en thoraxkirurgisk klinik.
Om 4 år ska kliniken stå klar och hjärtpatienter från de 4 nordligaste länen får närmare till vården. Så sent som igår var det tal om att en thoraxkirurgisk klinik här vid regionsjukhuset i Umeå skulle utredas vidare. Diskussionerna har pågått sedan slutet av 70-talet och Landstingsförbundet har hela tiden visat tummen ner. Men inför morgondagens styrelsemöte ligger en helt ny skrivelse. Den talar om en utbyggnad i Umeå och om samråd i Landstingsförbundet om bland annat läkarresurser till kliniken. Och ledamöterna från samtliga partier i Landstingsförbundet väntas säga ja. Ja, jag betraktar att nu är det helt säkert. Är det så konkret så att det finns möjligheter för Umeå att redan nu börja planera för en sån klinik? Ja, det är det. För att det som återstår, det är, ska vi säga, hur många läkarteam som ska jobba med det här. Det ska vi diskutera med Landstingsförbundet. Men nu är det bara att planera för fullt och se till att det händer saker och ting så fort som möjligt. En färsk rapport från Socialstyrelsen talar om ett ökat behov av hjärtkirurgi i Sverige. Det och ett antal skrivelser från Norrlandspolitikerna verkar ha gjort slut på diskussionerna. En thoraxkirurgisk klinik i Umeå betyder att hjärtpatienter från Norrbotten, Västerbotten, Jämtland och Västernorrland kan opereras här istället för i Uppsala. Hjärtkirurgin finns för övrigt i Stockholm, Göteborg och Lund. Ett ja imorgon innebär också att regionsjukhusets status höjs och 80 nya arbetstillfällen till regionsjukhuset i Umeå. Det tar 4 år innan kliniken är i full drift. Man måste bygga om, utbilda personal och skaffa utrustning. Totalt handlar det om en investering på 100 miljoner kronor i tider då det mest talas om besparingar. Men thoraxkirurgin är efterlängtad av politikerna och inte minst patienterna från Norrlandslänen som får vård närmare hemmet. Nu öppnas områden inom Bodens fästning som tidigare varit förbehållet svenska. I Sävast till exempel blir det fritt fram också för utländska medborgare. Det här sägs i ett betänkande som idag presenterades på Försvarsdepartementet. Utredningens betänkande innebär att den sammanlagda ytan av skyddsområden i landet minskar med 40%. Utom här vid Kalixlinjen, där det nuvarande skyddsområdet är det helgröna fältet på bilden, utökas en ordentlig bit österut. Men ändå inte så långt som till finska gränsen där det bor ända upp till 30% finländare. Det området är nu helt ur bilden. Och så här kommenterar militären den saken. Jag är i stort sett nöjd med förslaget. De ursprungliga underlag som lämnades till utredningen utgick ju renodlat från försvarets skyddsbehov. Under utredningsarbetets gång har vi ju sedan haft att väga det emot övriga samhällsbehov. Och det som nu föreligger tycker jag är en rimlig avvägning mellan olika intressen. För Bodens fästning så handlar det dock om en minskning av skyddsområdet. Bostadsområdet Sävast, som vi ser på de här bilderna, undantas helt ur skyddsområdet. Liksom rekreationsområdet på Paglaberget. De områdena får nu alltså militären lämna ifrån sig. Det är en klar eftergift åt Bodens kommun. Om de utländska medborgarna muttrar i Tornedalen så kan man undra vad finländarna i Luleå och Boden säger. Det här var ju väldigt glad nyhet att komma. Nu kan ni flytta till Sävast. Tror du att det blir inflyttning till Sävast nu? Ja, det kan jag tänka mig. Det är ett väldigt fint område. Mycket villa till salu. Det har ju varit begränsning så att man måste söka tillstånd. Så att man kan inte flytta hit. Så det tror jag säkert att det är många som flyttar dit. Ja. Skärgården i Norrbotten undantas också som militärt område. Medan Västerbotten får 2 nya skyddsområden. Ett i Holmsund och ett i Holmögadd. Nu har Vattenfall lämnat in den formella ansökan till vattendomstolen om att få bygga en kraftstation vid Mårdsel i Råneälven. Projektet omfattar en regleringsdamm och en underjordisk kraftstation. Bygget beräknas ge 150 jobb och 1991 kan kraftstationen i Mårdsel stå klar om vattendomstolen alltså ger tillstånd till bygget. Idag fick gruvarbetarna på det privata området klart med sin nya lön. Uppgörelsen ger gruvarbetarna vid Boliden i genomsnitt 380 kronor mer i månaden. Dock fick gruvarbetarna inte igenom ett gammalt krav på 6 veckors semester för underjordsarbetare. Det är svårt att motivera medlemmarna för en konflikt, det säger Metallklubbens ordförande på Volvo Umeverken.
Många trodde att lönerna var klara efter uppgörelsen mellan LO och SAF. Nu riskerar istället metallarbetarna att bli lockoutade. Och det tyder på oklarheter i det centrala avtalet, säger metallklubben på Volvo Umeverken. Metall vill satsa på lägsta lönerna bland sina medlemmar och förbundet vill också att alla ska garanteras en viss löneglidning. När kraven inte gick igenom så varslade Metall om punktstrejker. Arbetsgivarens svar blev lockout av 180 000 metallarbetare bland annat här på Volvo Umeverken. På fredag blir det konflikt om man inte kommer överens, men på Volvo Umeverken är man tveksam till konflikten. Ja, det, man ska säga, det som är kanske svårt för oss och våra medlemmar är ju att alla trodde väl att det här är klart. LO-SAF-avtalet var klart, man gick ut i massmedia och sa att det här det är G242, va? Eller 400 kronor som man sa i tidningen. Va? Och det är väl många här som säger så här, är det inte klart? Du har alltså svårt att motivera dina medlemmar för en konflikt här i slutet av veckan? Ja, det är väl lite grann svårt att förklara att det här är en strid som gäller, va? Om en fördelningsprincip. Va? Vad är din egen uppfattning? Tycker du att det är rätt att man från metallsida går så hårt fram? Ja, jag tror att det, vi måste ändå någon gång säga så här att vi har ingen, vi ska satsa även på de lågavlönade. Annars kommer vi alla tidigt att få backa. Men de lågavlönade finns inte på Volvo Umeverken. Metallklubbens ordförande menar också att den centrala uppgörelsen mellan LO och arbetsgivarna är alltför oklar eftersom sån här oenighet kan uppstå. Ja, jag skulle väl kunna säga så. Jag tycker att det borde vara kanske klarare skrivet. Det borde inte ha blivit så här. Att man kan tolkningsvägen visa sig att man får sådana här stora differenser. Jag uppskattar ändå att det är en diff mellan Metall och VF på ungefär en krona. Och då, sådana stora differ får det inte bli, va? Och så då vädret som säger så här om morgondagen. Vädret blir mest molnigt imorgon med något regn på en del platser. Där molntäcket tillfälligt lättar stiger temperaturen till 17 grader. Annars väntas temperaturen mellan 13 och 16 grader. Vindarna blir svaga från en sydlig riktning. Men om ett par dygn så väntas varmare och soligare väder. Sist i Nordnytt ska vi idag få se bilder från Stadsparken i Luleå. Där närmare 800 elever vid kommunala musikskolan idag samlades och musicerade. Och med dessa toner och bilder säger vi adjö för den här gången. We are the world. We are the children. We are the ones who make your brother games from Exxon TV. There's a chance we make it. We are the ones who make it.